Tjenare, det är jag som är Fredrik Eriksson och det här är min vlogg på YouTube. Idag ska vi ta och kicka igång 4 veckors Hell Week mot sommaren så man blir lite fräsch och kanske kan ta sig ner till 80 kilo. Bang! Ja, ni som brukar hänga på och kolla på vad jag håller på med vet ju att jag har gjort det här förut. 4 veckors helskotta. Jag har ju som målsättning att ta mig ner till 80 kilo. Jag väger idag ungefär 87-88. Så det är 8 kilo som ska bort. Jag har aldrig kommit ner till 80 kilo. Jag har vägt 81,5 och 83,5. Men nu ska vi göra ytterligare ett försök under de här 4 veckorna. Det finns ju väldigt många olika teorier kring raw food, stenålderskost, LCHF, 5-2-metoden och så vidare och så vidare. Det skrivs spaltmeter om det. Många människor har stora ambitioner och vill gärna gå ner i vikt. Jag är precis likadan. Så mitt mål är att ta mig ner till 80 kilo. Det är jättesvårt. Det är inte så att jag känner mig fet, utan det är bara så att jag har skrivit upp det på min lilla bucket list. Så att jag vill ta mig till 80 kilo för att se hur och vad som kommer hända. Problemet för mig är att för mig är det bara en mental resa att bestämma sig för att köra hårt och hålla igen och helt enkelt lida ganska mycket. Min plan är precis som förra gången att köra de här 4 veckorna, där första veckan är frukt, andra veckan är ägg, tredje veckan är proteinshake och fjärde veckan är den så kallade kaffeveckan. Jag kommer då naturligtvis försöka strama upp det här ännu mer och se om jag kan ta mig mål. Så att idag är det söndag, imorgon så börjar vecka 1 med The Fruit Week. Så ska vi se vad som händer, om Erikssons kropp kan reagera och komma ner till de här jävla 80 kilo. Hur svårt ska det vara? Jag är för svag, jag måste bli starkare mentalt för att säga nej till hungerkänslan som kommer inrullande. Jag kommer fortsätta att göra som jag gjorde förra gången, att jag kommer äta som vanligt på helgerna. Inte mer än vanligt, men jag kommer göra det. Och jag kommer försöka hålla en låg profil hemma vid liksom. Så inte påverka barnen med mina tokigheter på något sätt. Utan jag kör mitt race på dagarna och på kvällarna, så låtsas jag som att det är toppen. Men det är bara frukt vecka 1, så nu kör vi igång. Fruit and fiber!